Jaha, det är den här, ja. Hur fan tänkte du nu? Det här får hon förklara sen. Vi hade det mysigt, vi satt där och kela. Men så förstörde du plötsligt det hela. Du reste dig sakta och försvann på en sekund, bara för att jag åt upp din hund. Snälla Marie, kom tillbaka till mig. Snälla Marie, för jag älskar ju dig. Ja, snälla Marie, jag ber dig förlåt. Förlåt mig för hunden jag åt. Fantastiskt!